wish that this could last forever. Cause every second by your side is heaven. Oh, come give me. Och sen är, har det varit en del ogillade åtal och sen har förhållanden lagts ned. Men det som vi har att utreda och det som vi koncentrerar oss på här, det är ju två stycken mordbränder som vi har utrett och nu tycker jag att utredningen räcker. Han har fått brottet, bland annat några utförliga kommentarer. Så att det är ju i domstolen som bevisningen presenteras och invändningarna kommer. Så då får vi se hur domstolsförhandlingen blir. Men han har förnekat brott. Ja, för det här med att bränder och få det bevisat, det är ju svårt. Alltså, du menar att ni har så pass stark teknisk bevisning att det kommer leda till en fällande dom? Ja, vår bedömning i och med att vi åtalar så måste vi tro på den bevisningen vi har. Och vi tror på en fällande dom, annars skulle vi inte väcka åtal. Sen är det, som sagt, än en gång, all bevisning ska presenteras under flera dagar och personer höras i rättegången. Och det är då som tingsrätten får göra sin bedömning. Och vi...